Hej allihopa! Jag tänkte jag skulle försöka förklara lite grann om vad som har hänt. Många av er vet redan vad som har hänt. För er som inte vet så var vi på SM i Borås. Vi åkte i fredags kväll. Jag, min sambo och två vänner ska på Hunkapplöpnings-SM. Med vår första greyhound som vi lyckades få ut på banan trots en tidigare skada. Bara det var en känslokarusell. Och ett bevis på att man hade gjort någonting bra. Av att han fick göra det han ville. Det är det allting har handlat om från första början. Det har inte varit någon vinnarskalle direkt, utan det har mest bara varit att han får göra det han älskar och det han vill göra. Han vill springa. Jag förstår att många tycker att hundkapp och alla de här grejerna är plågeri. Man får ha sin egen åsikt. Men den synen man har när man ser sin hund gå ut på banan eller är på banan eller kliva av banan, den är ganska känslosam, hela den. Man ser att de älskar det. Så vi valde att fortsätta. Som en rolig grej för oss och en schysst grej mot han. Så vi försökte kvala in till SM och vi kom med. Vilket är jättekul, för alla hundar kommer inte med. Så man ska helt klart vara tacksam över att man får vara med på SM med sin första greyhound överhuvudtaget. Men återigen, det fanns inga tankar att vinna eller ingenting. Utan det var mest bara en belöning för hans del och en belöning för mig själv. Att jag fick se honom göra det han ville. Och umgås med människor runt omkring och bara ha semester och ha det kul en vecka. På tisdagen förra veckan, eller lördagen förra veckan, förlåt. Så hade han sitt kvallopp. Och han gjorde ett jättefint lopp. Han vann sitt lopp och kvalade sig därför till SM, eller semifinal. På lördagen så var det fira och man var glad och man var upp och sväva. Inte för att han hade vunnit, utan bara det är en fröjd att se att han kan göra det han vill och att jag har varit med och vi andra har varit med på den vägen och han får springa. Och nu ska han få springa en dag till, vilket bara var en bonus. Kliver upp på tisdagen, veckan efter. Dags för kval. Och jag hade varit så nervös, jag hade inte ens tagit reda på vilka han ganska möta. Jag visste knappt vilken box han skulle springa i. Jag visste ingenting. För att jag var så nervös. Egentligen spelade det ingen roll. Men man är nervös av alla möjliga slag. Ska de vinna? Ska de förlora? Ska de illa sig? Ska de komma hela? Är det någon annan hund som gör illa sig? Eller mycket, mycket som snurrar. Både positivt och negativt. Två lopp före oss så voltar en hund. Den klarar sig, den mår jättebra och inga skador alls. Men den hade nummer 5. Vilket Toby hade. Den skulle springa i. Och min första tanke var att fan om det sitter i. Fan om det bringar någon otursgrej nu. Det var en första rysning. Det var min första tvekan jag fick. Eller tvekan. Det kändes som att fan. Bara inte han vurpar. Bara inte han gör illa sig. Den här hunden klarade sig utan någon skada överhuvudtaget. Ingenting, vilket är jätteskönt att höra för den och för ägaren. När det väl var vår tur så stoppar jag in Toby i boxen och man är alltid lika nervös. Av flera slag. Och när man väl stoppat in hunden i boxen så är det lite som att nu är vi där. Nu kan vi inte göra så mycket. Jag kan hålla tummar och han
gör det han gör. Han vet vad han gör. Jag är aldrig rädd för det. Man är rädd för skador. Det man är rädd för. Men jag brukar inte titta på starterna. Jag brukar titta bort. Och när de kommer in i första böj brukar jag titta ungefär hur det går för Toby. Men nu gjorde jag inte det. Och jag ångrar innerligt att jag gjorde det. För den bilden som är inneprintad i min hornhinna vet jag inte om den någonsin kommer att försvinna. I början kom jag knappt ihåg vad som hände. Det var bara svart. Men såklart efter dagarna får gå eller timmarna får gå och man börjar komma tillbaka och minnas vad som har hänt. Och folk börjar berätta. Folk var ju inte i samma chock som jag, men precis i starten så börjar Tobis bakben att wobbla. Och det är sådär så faller han och ramlar omkull. Och sen ser jag bara hur han med sina framben krälar sig fram och bakbenen bara hänger som trasor. Han ville bara fortsätta springa efter den där jävla trasan. Man förstår ju mycket om jag älskar det då, men det vore så skönt om jag bara hade sett han lägga sig ner. Den synen kommer jag få leva med resten av mitt liv, tror jag. Och se honom bara snurra runt där på två ben och inte fatta och leta efter haren och han fattar ingenting varför hans ben inte är med. Och min första tanke var precis som många andras att ryggen var av. Och det enda jag tänkte mitt upp allt det här var att nu förlorar jag min hund. Nu förlorar jag han. Nu ber jag han avliva på plats för att ryggen är av och det är ingenting man kan göra eller något annat hemskt. Efter ett tag fick vi tag på en sjukbil som körde upp honom till veterinären. Och som sagt, allting är bara en stor dimma egentligen, men veterinären hittade inga frakturer eller brott vad hon kunde känna. Och han hade inte ont när hon tryckte någonstans. Men han ville inte stå på sina bakben. Så vi åkte akut upp till Blåstjärnan i Göteborg. Deras djurklinik. Där vi som alla annan vård fick vänta i 2-3 timmar innan veterinären kom in och tittade på honom. Och redan där så fick vi väl ändå hyfsat goda besked om att han känner och att han hade reflexer ändå. Men han ville fortfarande inte stödja på bakbenen. Och vi gjorde en vanlig slätröntgen. Där det hade synts då om det var tydliga brott. Det riktiga är så att det är en kota som är av eller krossad. Eller det var också en hemsk stund. Och stå i det där rummet och se upp bilderna på väggen och se om man kunde se att någonting var av eller krossat eller något annat hemskt. Men det var inga tydliga brott, men det kunde ju fortfarande vara. De ville ju göra någon skiktrunken eller MR-runken, men de hade inga tider för det. Så Tobbe fick vara kvar. Från tisdag natt där till onsdag.
Det var en... Vilken pers. Det var en hemskt, hemskt dygn. Det värsta var att man var så omringad av allt. Av banan. Av Grejan som sprang omkring. Och det är väl klart att man inte är sur på andra. Men det... Jag hade så svårt att vara glad för dem som det gick bra för. Vilket är så tråkigt. För det... Samma dag så gick det ju jättebra för andra hundar. Och det är så här. Är det... De ringde mig på onsdag och sa att han ville stödja lite grann på sitt vänstra ben. Men att hans högra släpade fortfarande helt. Och han kunde stödja på det vänstra med hjälp av bärsele. De hade kontaktat Strömsholm för att vi sa att vi bodde här i Västerås. Och... Där har de specialister och mera röntgen, CT-röntgen och MR-röntgen. Så att de hade pratat med dem. Och vi fick en tid samma dag på onsdagen. Så vi packade upp våra grejer och sen åkte vi. Och värsta var att vi fick åka och lämna honom från en klinik till en annan klinik. Men positiva där, när vi kom fram så veterinären sa samma sak som de andra gjorde på Blåstjärnan i Göteborg. Att han verkar ha känsel i alla ben och tår och allting. Och han drar åt sig båda benen, inte bara vänster. Så att han har reflexer i dem och kan dra åt sig dem. De gjorde en CT-röntgen först. Det var också en hemsk tid att sitta och vänta på, för där ser man också brott. Diskbråck eller den biten, man ser små, små frakturer sånt som man inte hade sett på slätrunken. De gjorde även en MR-runken för att kunna se om det fanns några andra blödningar och så vidare. Det man har hittat är att inga frakturer, inga diskbråck, vilket är otroligt skönt, för då behöver han ingen operation. Det man hittade var en traumatisk skada på ryggmärgen. Man kallar det för traumatiskt brock, diskbrock nästan. Så man blev troligtvis i den här smällen som vart att han ramlade. Och varför han ramlade vet man inte. De tror att det är något som heter FECI eller FCI eller något sånt där. Det är någon slags propp, typ broskpropp eller blödning som bara blir. Man vet inte varför den blir, utan det bara blir. Förmodligen så tog han ut sig så pass hårt. Eller jag vet inte, det kan vara vad som helst. Det är jättesvårt att säga, det kan ha varit någonting som bara har legat, en muskel som har varit spänd, en nerv som har varit i kläm, någonting som har legat och spänt, eller att han har varit spänd någonstans och sen bara brast det. Men fördelen är att den här broskskadan som man har som är traumatisk är oftast bara tillfällig. Så att specialisten som hade tittat på honom, kirurgen, tyckte inte att han behövde någon operation, utan att den kommer att försvinna med medicinering och vila. Prognosen för att han ska bli bra igen är god. Tack och lov. Däremot karriären som kapphund vill inte veterinärerna, kan inte lova någonting, och inte för att det spelar så stor roll nu, men allt sånt återstår att se, för han har rehab och massa annan lång väg att gå innan han är bra igen. Nu vet man inte, jag har hört fall där de här blödningarna och det här har försvunnit bara hux flux, och rätt som där en dag så kan hunden typ gå lite vinglig, men den kan gå och sen blir det bara bättre. Jag har hört hundar som har blivit bra av det på 24 timmar. Och jag har hört hundar som har blivit bra efter 1-2 månader. Huvudsaken är att han blir bra, och det kommer han att bli. Och jag hoppas att han blir helt återställd så han kan springa på tomten som han gör. Och
sova på rygg i soffan och vara ute på promenader. Och sen kapplöpningsperioden, den får man ta som den kommer. Jag vet inte vad... Många säger till mig att det är... Att det är svårt att hantera det för att man får sån ångest. Och jag har fruktansvärd ångest. Jag har skuldkänslor att jag lät honom springa överhuvudtaget. Och jag har ångest över att jag anmäler honom överhuvudtaget. Eller att jag har låtit honom springa. Och samtidigt så är det en del av min hjärna som säger att jag är taskig som inte gör det. Han är som ett barn på julafton varje gång han får komma på banan. Och då är lite frågan, ska man vara självisk? Om det nu är så att han kan springa igen, ska man vara självisk och låta han göra det? Eller inte? Jag känner mig elak och självisk om jag tar bort honom från det han älskar mest. Men samtidigt vill jag aldrig mer uppleva den synen igen som jag fick göra. För den kommer jag nog få leva med resten av mitt liv. Men nu väntar vi på att han ska kunna kissa själv. Han har kateter som att han inte har någon... Han kan inte gå, han kan inte använda sina bakben. Och han har någon neurologisk... Det är svårt ord där. Skada. Att den här blödningen ligger antingen och trycker på någon nerv. Eller någon nerv i kläm. Eller så ligger den och trycker på märgen som gör att han neurologiskt inte kan göra det han vill göra. Han har inte ont, säger de. Han kommer att gå på smärtstillande ändå. För säkerhets skull. Men lindrig smärtlindring. Och sen har han antiinflammatoriska grejer för den här blödningen som är i ryggen. Och sen är det mycket rehab. Så nu väntar vi på att han kan kissa själv. De tog bort katetern idag. Vid 10:30 ungefär. Så tog man bort den. Och än så länge har jag inte hört något. De skulle ringa om han får komma hem ikväll. Så uppenbarligen får han inte göra det. Men eftersom att han är så stressad där borta så gör de allt de kan för att han ska kunna komma hem så fort som möjligt. Så att vi har satt ett preliminärdatum imorgon. Tyvärr så kan det ta 1-2 veckor. Eftersom att de inte får släppa honom förrän han kan kissa själv. Som att det är kritiskt om de inte kan kissa eller bajsa själva. Då kan det vara kritiskt och kan gå fort inom 24 timmar så kan det vara livshotande. Det jag vill passa på att säga innan jag slutar, det är att på onsdagen när vi kom tillbaka från Blå Stjärnan på natten och sen så skulle vi åka. Så tog vi det varje för vi var tvungna att säga hej då och tacka alla som hade hjälpt oss på banan på tisdagen. Så fick vi veta att de hade startat en insamling i Dobby och mig. Och jag är otroligt tacksam för allihopa som har swishat och hjälpt oss. Jag kan inte finna ord och jag kan inte finna någonting över tacksamheten över det ni har gjort. Och ett stort tack till Susannes man som lånade ut bilen och körde oss och var med oss. Hela tiden på djursjukhuset i Göteborg. Till Gunilla Vidén. Eller Kjellin heter hon. Malin Vidén, hennes dotter. Och Micke Holmes då. Han är inte klarat det utan er heller. Micke, Malin och Gunilla är de tre som... hjälpte oss från första början på Västeråsklubben. Och de var med första dagen som Toby sprang på banan efter sin skada. Så de betyder jättemycket för mig. För Toby.
Jag hade inte klarat det utan er. Och så, såklart ett stort tack till alla som har skrivit och skickat sms och swishat pengar. Jag har tyvärr inte hunnit titta hur mycket det är och det har ingen betydelse. Hade det varit en hundring så hade det inte spelat någon roll, för det var själva grejen att folk ställer upp som inte ens känner mig. De vet vad min hund heter och vad han hade för lopp. Men de vet ingenting mer. Så tack allihopa. Jag anar inte hur tacksamma jag och min familj och Tobbe är. Nu håller vi tummarna på att han kommer hem. Så vi kan börja och reba upp honom. Så att han i alla fall får vara en hund igen och använda sina fyra ben. Och tanken är ju att kunna dela med er via den här sidan hur det går för honom. Vi har idag köpt mattor i hela huset för att det ska bli lättare för honom att gå. Vi lyckades som vanligt inte köpa tillräckligt, så det blir mer. Så det är första steget vi har gjort. Nu håller vi tummarna och tårar att han kissar själv så han får komma hem till sin familj. Vi saknar honom sjukt mycket. Så vi hörs och vi syns. Och tack igen allihopa. Jag lägger ut så fort jag har tid och så fort jag kan. Så håller jag er uppdaterade för er som vill. Er som inte vill så behöver ni inte läsa eller lyssna. Men till alla på SM, stort lycka till. Kör så det ryker. Även om jag inte har skrivit någonting, så grattis till alla som har vunnit sina lopp. Och grattis till alla som är i final. Och stort lycka till på lördag. Imorgon. Hejdå. Puss och kram.